Ja, varmt välkomna ska ni vara till det här seminariet om ägande och makt i offentlig och privat sektor. Och det ingår i Katalys seminarie- och utredningsserie Klass i Sverige som har hållit på här sedan 29 januari med hjälp av en enastående grupp forskare, utredare, grävande journalister av olika slag, men framförallt forskare som har skrivit då, det här är väl rapport 16 och 17 nästa vecka på ett lunchmöte klockan 12 till 13 här den 23 så kommer rapport 18 och 19 och sen planerar vi ett extra seminarium när vi presenterar den slutgiltiga liksom, klassstrukturen för Sverige 2017. Helt enkelt. Och sen kommer det några böcker och rapporter även efter sommaren. Det här kommer aldrig sluta, men vi kan väl säga att vi tar någon sorts andningspaus, ett andrum i klassutredningen här, lite grann här mot maj månad. Och det har varit en väldigt stor glädje att läsa arbetsutkast och följa arbetet, inte minst från den här gruppen, som kommer med två stycken väldigt viktiga rapporter som presenterades på Dagens Nyheters debattsida här i lördags om kapitalets och ägandets förändring sedan 80-talet. Och de som ska presentera detta är Majsa Allelin, Markus Kallifatides, Stefan Sjöberg och Viktor Schyman. Och Majsa är doktorand i socialt arbete vid Göteborgs universitet. Markus Kallifatides är företagsekonom, men framförallt idag kanske politisk ekonom på Handelshögskolan, ett stenkast härifrån. Han har skrivit också en rapport om finansialisering åt Katalys, som han dessutom pratar om här på onsdag på ett lunchmöte 12-13 i någon av salarna här på ABF om finansialiseringen, som ni absolut kan, det blir en fördjupningskurs till det här kvällsseminariet. Stefan Sjöberg är också han docent i sociologi med en inriktning mot socialt arbete vid högskolan i Gävle. Och man kan väl säga att Stefan Sjöberg är, som står bakom mig, är en person som när jag var en ung ABF-studiesekreterare här i det här huset i början på 2000-talet var verksam inom, så att säga, ja, kring de här frågorna om makt och ägande, och bland annat skrev en väldigt fin avhandling om Rudolf Meidner och löntagarfondsstriden som en hegemonisk vändpunkt. Och man kan väl säga att liksom det arbetet om, så att säga, kapitalets revansch som de här två rapporterna på ett sätt beskriver och handlar om, det är liksom grunden också för Katalys och kanske klassprojektet, alltså tanken att man med opinionsbildning och att driva en ideologisk linje kan förändra verkligheten. Högern har gjort det, vi tänker göra det också. Det här projektet ingår i det. Vi har också med oss Viktor Schyman som började som praktikant på Katalys. Är masterstudent, håller på dubbel master i statskunskap och nationalekonomi. Grävande student. Och också, du är också verksam vid Handelshögskolan tillsammans med Markus. Och ni fyra har skrivit två stycken tunga rapporter. Om dem ska ni berätta snart. Jag som säger det här heter Daniel Suhonen och är väldigt glad över detta. Väldigt stolt över att ni är här idag. Upplägget är följande. De här fyra utmärkta forskarna och rapportförfattarna kommer få 30, 35, 40 minuter på sig att föredra detta. När de har pratat är ni spränglärda. Sen kommer riksdagsmannen Peter Persson från den socialdemokratiska riksdagsgruppen, Jönköpings län. En riktig socialdemokrat, som vi brukar säga. Då kommer ni vara ideologiskt spränglärda också, när han har gett sin kommentar på en 5-7 minuter. Och sen diskussion och frågor. Jag tänker att det kan finnas utrymme för många frågor. Jag tycker att vi ger våra eminenta rapportförfattare och socialismen och ägandet över produktionsmedlen som vi ska ta över här en varm applåd. Välkomna! Jag skulle vilja säga att vi har två rapporter, så vi kommer att dra igenom båda, och vi tycker att det är bättre att vi gör det först, att sen kommer frågor och diskussion så vi inte stannar upp. Liksom. Så vi kommer snabbt att dra igenom de här rapporterna. Det jag bara vill säga först är att lite grann om bakgrunden, att
Det vi ville göra i den här arbetsgruppen då, vi fyra här, Marcus, Majsa, Viktor och jag, det var ju att titta på vad som har skett egentligen i samhället mer långsiktigt alltså. Vi kommer från olika ämnesområden, vi hade olika uppfattningar om att vårt samhälle vi lever i, om vi tänker lite mer långsiktigt, gå tillbaka till början av 80-talet, att det har förändrats på grundläggande sätt alltså. Vad det handlade om, dels då även maktförhållandena, förmögenhetsfördelningen, rapport 1, och vad det handlar om välfärdsmodellen då. Så att vi vill liksom ha ett samlat grepp på det och se de stora dragen, vad som har hänt egentligen. Det var vår utgångspunkt kan man säga. Och då går vi in på den här den ena rapporten om ägande och förmögenhetsfördelningen. Där vill vi just titta på det. Hur har ägande och förmögenhetsförhållandena förändrats helt enkelt i Sverige från 1980 fram till idag då? Några frågeställningar hade vi med oss alltså, utöver den här mer övergripande. Också, hur kan man förklara det här? Hur kan man förstå det här? Den förändring som har skett då? Och vilka konsekvenser kan man se av den här utvecklingen? Om man ser på samhället i stort och olika grupper i samhället. Och vilka slutsatser kan man dra för framtiden helt enkelt? Inte minst för arbetarrörelsen kanske, och arbetarrörelsens roll då. Det vi har gjort är att det här är ett väldigt långt tidsspann, alltså 1980 fram till idag. Och det finns ju alltså studier gjorda på enskilda delar alltså. Och vi har egentligen inte tagit fram någon egen liksom grundempiri sådär. Utan det vi har gjort är att samla ihop mängder av offentliga utredningar, rapporter och så vidare. Framförallt från Statistiska centralbyrån. Vi har också tittat på vetenskapliga artiklar och böcker som har belyst olika områden av de här olika delaspekterna vi går igenom då. Och vi har också kollat på vad de har gjort i affärspressen. Alltså. Det förekommer ju även djuplodande artiklar i affärspressen på de här temana. Så att det är själva basen liksom. Vi ville ta fram hard facts liksom. Statistik helt enkelt. Hur det har sett ut då. Som vi sen också tänkte att ja, men hur ska man kunna förklara det här? Då behöver man någon slags teoretisk verktyg för att förstå och förklara det här. Och då kommer vi fram till att den så kallade regleringsteorin, det var på många sätt användbart för att kunna förklara och förstå den här utvecklingen. Det kan vi återkomma till. Det viktigaste kanske trots allt är, som jag sa, det mera hårddata-delen av det hela. Så hur ser det ut egentligen statistiskt alltså? En sak som vi snabbt kunde konstatera var ju att om vi ser på den svenska ekonomin som helhet, att nästan hälften av den svenska samhällsekonomin är numera utlandsägd. Och från en väldigt låg nivå i början av 80-talet på enstaka procent, alltså utlandsägande, Så har det då, om man tittar bara på Stockholmsbörsen alltså, så har det då ökat till dryga 40% idag, det utländska ägandet. Och den allra största förändringen skedde i mitten av 90-talet efter avregleringar, alltså valutaavreglering, avreglering av kapitalmarknaden och så vidare. En annan sak vi har tittat på är hur ser det ut med den offentliga sektorn och den statliga sektorn som en indikator på förändringarna. Och där har vi konstaterat att antalet statsanställda har alltså halverats under den här perioden. Medan det institutionella ägandet har ökat då ut ungefär 20% nu. Alltså pensionsfonder och liknande institutionella ägande. Och en kraftig tillväxt har skett av det så kallade riskkapitalet då, där Wallenberg dominerar. Man kan också se en viss ökning alltså om man tittar på röstfördelning, röstandel i de stora börsnoterade företagen. Inte så väldigt kraftigt, men ändå även där en ökning då, från att den enskild största ägaren vid början av 1980-talet kontrollerade 26,8% av rösterna i de stora bolagen till att det nu ligger på drygt 30%. Sen har vi också tittat på det här
välbekanta begreppet de 15 finansfamiljerna, allt från C.H. Hermansson och framåt, va? Som inte är begreppet. Där vi kan konstatera att det fortfarande finns ett antal dominerande finansfamiljer i Sverige. Och att Wallenberg alltjämt är den allra tyngsta aktören. Liksom. Och att värdet, det samlade värdet av tillgångarna som motsvarar ungefär 70% av hela Stockholmsbörsen. Eller också, alltså det samlade värdet hos de 15 familjerna överstiger också Sveriges BNP. Alltså. Det är ett annat mått. En annan sak som vi såg var om man tittar på de samlade förmögenheterna. Det handlar inte bara då om de stora bolag på Stockholmsbörsen och så vidare, utan alla de samlade förmögenheterna. Så har alltså den allra rikaste procenten, det som numera ofta kallas för de superrika, den rikaste procentens andel av de samlade förmögenheterna har fördubblats under den här tidsperioden i det svenska samhället. Och en annan indikator på den här utvecklingen är om man tittar på antalet miljardärer helt enkelt. Där har vi inte hittat statistik långt tillbaka, men om man ser på början av 2000-talet till idag så har det ökat då från, eller dubblerats kan man säga, från ett 80-tal till 178 år 2016. Så att det där är lite empiriska hard facts på olika indikatorer på den här utvecklingen av samhällsekonomin. Det finns ju olika tabeller och grafer och sånt där i rapporterna som ni själva kan fördjupa i också. Men här har vi ett stapeldiagram över just det utländska ägarandelen. Då. Hur den har utvecklats. Va? De 15 familjerna, en del av de gamla 15 familjerna lever ju kvar. Fortfarande dominerande på Stockholmsbörsen, Wallenberg inte minst. Sen har det tillkommit ett antal nya också. Och här ser ni det samlade. Det här är också estimeringar, så det är svårt att få fram exakta siffror. Men ja, det beräknar det totala värdet alltså hos de respektive finansfamiljerna. Här har vi då det här diagrammet över utvecklingen av de superrikas andel av de samlade förmögenheterna. Som jag måste säga för mig själv är en av de mest slående sakerna som vi hittar. Och samma sak antal miljardärer här. Så att det här var det huvudsakliga resultaten. Sen saken är då, vad kan man dra för slutsatser av det här, va? Av den här utvecklingen. Ja, mer övergripande är ju att ägande maktkoncentrationen som var en viktig fråga alltså på 1970-80-talen. Det var en fråga uppe på agendan då i samhällsdebatten. Under tiden som har gått därefter så har ju ägande maktkoncentrationen och den snedvridna förmögenhetsfördelningen kraftigt förstärkts kan man säga som helhet. Samtidigt som det under lång tid har varit tämligen tyst om de frågorna. Och konsekvenser av det här är ju då att löntagarkollektivet alltså har ju också då fått minskat inflytande i arbetsliv och ja, i samhällsekonomin som helhet och utvecklingen. Minskad andel av kapitaltillväxten och vinsterna och en mer långtgående konsekvens av den här utvecklingen de senaste 40 åren är ju att polariseringen i samhället har ökat alltså. Och det vi också ser är att som en förklaring är ju alltså att ja, vad vi kallar för marknadsliberalismens alltså starka framväxt i det svenska samhället då, vad gäller ekonomi och politik. Det man ibland också istället kallar för den nyliberala ideologin och politikens genomslag. Va? Och i relation till det avregleringar på olika sätt på ekonomins område då. Ja, kanske kan räcka sådana. Och sen är också frågan, okej, utifrån de här resultaten, vissa slutsatser. Vad har det här för betydelse då för olika aktörer i samhället alltså? Och då menar vi ju det att för att försöka
förhindra eller vända den här utvecklingen så krävs det att den etablerade arbetarrörelsen, men också med socialliberala aktörer alltså, behöver börja utveckla strategier för nya regleringssätt av kapitalet och av ekonomin som helhet. Och att det är någonting som, ja, vi lever i en globaliserad ekonomi, det är någonting som aktörer, alltså partier, fackföreningsrörelser och så vidare i Sverige inte helt självt kan göra kanske, utan man måste också utveckla sådana strategier tillsammans med andra organisationer i andra länder. Va? Samtidigt som det också finns möjligheter att göra saker här, och det kan vi väl diskutera senare kanske. Så att på både nationell och internationell nivå behövs det ju lyfta de här frågorna och utveckla nya strategier. Då. Och det ser vi som en nödvändighet alltså för att inte arbetarrörelsen ska fortsätta liksom tappa kraft helt enkelt och tappa stöd alltså, om vi tänker på socialdemokratiska partiet till exempel. Va? Att det behövs ett nytt gemensamt projekt alltså, som utgör då ett verkligt alternativ till det nyliberala eller marknadsliberala projekt som har dominerat samhällsutvecklingen under allt för lång tid alltså. Och det är ett stort ansvar och en roll som arbetarrörelsen har som vi ser det. Och om inte arbetarrörelsen tar den det ansvaret och rollen så ser i alla fall vi en stor risk att arbetarrörelsen kommer fortsätta tappa mark helt enkelt. För att det är någonting som människor helt enkelt eftersöker alltså. Och jag tror att det får räcka som en introduktion på den här första rapporten alltså. Så kan vi raskt gå över till nästa rapport här. Då över till andra rapporten som man kan säga handlar om de privata aktörernas omfattning och ökande inflytande i välfärdssektorn på såväl statlig, landstings, kommunal och kommunal nivå. Och vi behandlar även, vi ser också på sysselsättningsfrågan, andel anställda i privat respektive offentlig sektor samt också den offentliga sektorns storlek till, i relation till det privata näringslivet. Och vi kommer att börja runt 80-talet fram till dags dato då. Men innan vi går vidare för att redogöra för de här siffrorna så kanske det kan vara på sin plats också att säga någonting om våra utgångspunkter och hur man kan förstå den här omvandlingen. Och då har vi utgångspunkt i Esping Andersens typologi som ni säkert känner till med de olika välfärdsmodellerna. Placerat Sverige då i den här och de övriga nordiska länderna som kännetecknas av en universell välfärdsmodell som alltså inneburit en välutvecklad offentlig sektor, en slags avvarifiering och att att välfärden helt enkelt har undandragit sig marknadsmekanismer i syfte att undvika ojämlikhet och att förse alla med likvärdig kvalitet och även stärka den demokratiska styrningen och insynen och så vidare i det gemensamma, i det gemensamt äga. Och det här är ett rykte som man kan säga att Sverige har förvaltat och en självbild också som Sverige har förvaltat väldigt väl och länge och kanske fortfarande mer än vad som speglar verkligheten. Alltså fastän Sverige har gått längst med vissa avregleringar, inte minst till exempel inom skolan och sådär. Jag är väldigt dålig på att kika, men ni får ursäkta mig. Det viktigaste är vad jag säger. Man kan väl säga att historiskt sett så så bygger liksom den här socialdemokratiska ekonomiska politiken och modellen på att intäkterna till den offentliga sektorn till betydande andel kommer från då det privata näringslivet eller att man har haft en kompromiss, den här stora kompromissen. Och utöver den praktiska aspekten då att det ska komma till dels så finns det även någon slags grundläggande antagande om att tillväxten inte bara ska gynna de privatas intressen utan att de här kapitalinvesteringarna görs och förväntas generera högre generell levnadsstandard och komma alla till del på något sätt. Någon slags höja allmänna standarden. Men den här kompromissmodellen gör ju också att man gör sig beroende av det privata kapitalet och
Till exempel för att kunna bedriva socialpolitik så innebär det att man också måste ta hänsyn till tillväxtmål och så vidare. Och den här ständiga kompromissen kan man se då sedan slutet på 70-talet och framåt hur kampen om kompromissen kan man säga, det är den som har på något sätt förskjutits som man kan säga. Och det här är ju då Sverige absolut inte ensamma om, utan det här är ett globalt fenomen. Och vi har också lutat oss mot en kulturgraf som heter David Harvey, som har de senaste åren skriver om hur senaste 30 årens nyliberala politik har drivits av en tendens som man kallar för ackumulation genom fråntagande. Och i en förlängd version så skulle man kalla det för ackumulation genom fråntagande av det allmänna eller av det som ännu ej är någon, i någons ägo. Liksom. Och här lyfts även då Sverige fram som ett exempel i den här boken som jag kan rekommendera, A Brief History of Neoliberalism. Och mer konkret då, eller han daterar detta till Thatcher-tiden och Reagan-tiden under slutet på 70- och början på 80-talet i England och USA. Under den så kallade TINA-politiken som fördes där med någon slags global finanskris. Och konkret innebär den här tendensen att fyra processer. Dels handlar det om ökad privatisering och varifiering. Dels handlar det om en ökad finansialisering. Och dels att skapa och eller utnyttja ekonomiska kriser och lågkonjunkturer för att ytterligare bedriva någon slags marknadsanpassade reformer, vilket ju den här TINA-politiken är. Och slutligen handlar det också om på vilket sätt staten aktivt förmedlar och möjliggör kapitalets intressen. Och ni hör ju själva att alla de här fyra processerna är verkligen aktuella i dagens Sverige också. Och de har ju införlivats vid olika tidpunkter, och inte minst kan man ju se det i samband med då 90-talskrisen där man decentraliserade och genomgående offentlig sektor. Så där. Sen har vi gått in på olika delar. Alltså vi har tittat hur ser det ut till exempel i den statliga sektorn, hur ser det ut i den landstingskommunala kommunala och så vidare. Så vi kommer att presentera lite av det här också. Då. Om vi börjar med hur det ser ut på den statliga sektorn, alltså, så ser ni här att det har uppstått alltså en halvering av antalet statliga bolag, va, under den här perioden. Det har alltså skett en väldigt omfattande utförsäljning av statliga bolag som alla känner till. Men om man sen tittar, kolla in den här rapporten till exempel, om man ser rad för rad för rad för rad, alltså hur, så förstår man liksom hur omfattande det har varit. Och värdet av de privatiserade statliga bolagen motsvarar ungefär 400 miljarder eller 6% av en genomsnittlig BNP då. Så det är inga småsummor det här handlar om heller. Så kan du ta lite om kommun och landsting. Ja, och man kan väl säga att de här omfattande decentraliseringarna då framförallt har inneburit att man har öppnat upp för olika till exempel valfrihetsreformer där privata utförare nu konkurrerar med offentliga sådana, så därav begreppet kvasimarknad. Eller där kommunen och landstinget liksom är beställare då av de här tjänsterna. Men det är också fortfarande så, det måste man komma ihåg, att kommunen och landstingen eller staten har fortfarande det yttersta ansvaret för att förse invånare med de här tjänsterna. Så att man inte tappar den distinktionen. Ibland kan ju det låta som att konkurrens, när man säger marknadsanpassad så, välfärd, så kan man glömma det. Men ja. Men det är viktigt att betona just den här kvasidelen då. Det gör att det skapar olika förutsättningar för de olika instanserna att konkurrera med varandra helt enkelt. Och man kan väl säga att det började med någon slags kritik på 80-talet på flera områden, men framförallt var det väl den samlade bilden att staten var en trögrörlig koloss som inte skulle gå in och detaljstyra för mycket på golvet, och det gäller ju framförallt då i skolan, som ju är mitt område också, därför jag ofta hänvisar dit. Så man kan säga att på vissa sätt förenades röster från både vänstersidan med högern då, om att stärka brukarnas ställning eller liksom,
de som arbetar på olika arbetsplatser och så vidare. Och det här då förstärktes också i relation till 90-talskrisen där man såg möjligheter att göra massor av besparingar genom decentralisering och så vidare. Och den här nya kommunallagen då som kom innebar ju då att kommunerna fick ett 91 och att kommunerna fick ett större ansvar för organisationen, vilket då öppnade upp för den här beställare- och utförarmodellen och införandet av interna marknader. Och sen på senare år så har ju även då vi har fått en förändrad lagstiftning. Vi har den här lagen om valfrihet, LOV, har införts 2009 som ju skulle vara någon slags alternativ till lagen om offentlig upphandling och så vidare. Men den har ju också verkligen påskyndat den här processen, särskilt på landstingskommunal nivå där nu landstingen är, måste införa LOV helt enkelt. Så, kring vården. Ja, och även om det kanske inte finns tid för att ta upp det här nu så kan man ändå nämna att decentraliseringen gör ju också att, att det är upp till kommunerna nu själva att fördela efter sin egen politiska budget hur de ska liksom fördela medel kring de olika sektorerna. Och när man nu har så många olika områden så gör ju det att kakbiten blir mindre för varje sektor om man inte får ett större tillskott från staten. Men så ser det inte alltid ut och det hänger också på vad det är för politiska krafter som sitter i de olika kommunerna. Och så att en tendens har ju varit då att likvärdigheten har försvagats och att alla inte har tillgång till samma tjänsteutbud helt enkelt. Och särskilt drabbade har ju då de oattraktiva områdena i både liksom regionala oattraktiva områden men också om vi ser bara till våra städer hur våra förort eller perifera områden inte får samma utbud och så vidare. Ja, och det här är väl mest bara en illustrerande bild för att se då att det är inom vård och omsorg och utbildningsfrågan som man kan se hur privatiseringen eller privata utförarna har ökat i andel. Och det här är ju på mindre än 10 år då, på 8 år så har det fördubblats om vi ser till vår direkta samtid. Det här är då när kommunerna beställer alltså av privata utförare olika tjänster inom olika sektorer. Och de som är allra störst här då är pedagogisk verksamhet och vård och omsorg. Och den röda stapeln är från 2006 och den blå är från 2014. Så det är en 8-årsperiod så vi kan se en fördubbling i de här områdena. Även inom infrastruktur är ju mer än en fördubbling. Och ett annat mått på hur utvecklingen har sett ut, det är ju återigen om man tittar på sysselsättningen alltså, som ett mått. Då kan man ju se att alltså andelen som är av samtliga anställda som då har varit statsanställda har också minskat kraftigt inom hela den offentliga sektorn från 40% till 30% av samtliga anställda. Alltså offentliga sektorn som helhet. Om man sedan tittar på specifikt statsanställda, då har vi sett en ännu större procentuell minskning. Alltså då antalet har halverats. Nu kan man se vissa områden där antalet offentliga eller statsanställda har ökat. Alltså det handlar ju om framförallt alltså en ökning inom samhällsskydd, rättsskipning. Alltså inom polisväsende, juridiska systemet och så vidare. Där har skett en ökning. Och om vi istället tittar på antalet sysselsatta inom de här nya framväxande privata välfärdsverksamheterna så kan man se en fyrdubbling där alltså. Från 60 till 240 000 under den här perioden. Så där ser man ju en tydlig tendens från det offentliga till det privata då. I balansen har förskjutits allt mer. Då kan vi komma in här på, utifrån samma liknande som förra rapporten, utifrån de här olika måtten och indikatorerna på olika områden så kan man dra vissa sammanfattande slutsatser alltså av den här utvecklingen.
Ja, dels naturligtvis att omfattande privatiseringar av olika former av gemensamt ägande har genomförts. Och att nya privata aktörer har tillkommit allt mer inom välfärdssektorn på de här tillskapade marknader eller quasi-marknader som Majsa berättade om här. Och det här betyder ju också att det är våra gemensamma skattemedel som finansierar, jag tror det är mer än 80% alltså av den totala kostnaden för vissa av de här välfärdskoncernerna då, finansieras av skattemedel. Va? Vilket ju också innebär naturligtvis att det är våra skattepengar som också finansierar de vinsterna som blir alltså. Om man tittar på ett ännu större mått här, om vi tittar på samhällsekonomin som helhet, så har den offentliga sektorn, alltså stat, kommun, landsting, offentliga sektorns andel som helhet av samhällsekonomin har under perioden minskat från 60% till 50% då. Och där kan vi också se att det här får ju så konsekvens, alltså en helt enkelt omfattande omfördelning av makt, resurser och inflytande från den demokratiskt styrda gemensamma sektorn till den i grund och botten av vinstintresset styrda privata sektorn. Då. Och en av våra slutsatser är att vi säger inte att den universella välfärdsmodellen, den socialdemokratiska välfärdsmodellen, vi kan inte säga att den är död kanske, men att den åtminstone på många sätt alltså har förändrats väldigt mycket under den här perioden, men allt mer av liberala eller marknadsliberala inslag alltså. Och att det som tidigare kännetecknade, det är en avvarifiering, att man drog bort fler och fler verksamheter, tjänster från den privata marknaden till offentlig sektor för att då garantera en likvärdig tillgång av god kvalitet till alla medborgare. Att istället så kan vi då se en återvarifiering av allt större andel av välfärdsverksamheterna som bjuds ut på, sätts ut på marknaden. Ja. Ja, det kanske är bara repetition, men det innebär ju helt enkelt att vi har förlorat på något sätt något politiskt mandat över inflytandet och insynen i de här olika områdena. Jag tror inte vi sa det någon gång, men i rapporten så går vi också närmare in på de här tre områdena, alltså vård, omsorg och utbildningsfrågor. Som ni är liksom intresserade av att gå ner mer på detalj kring där, så finns det att läsa. Och jag skulle nästan vilja gå så långt om jag får se det. Om det har varit så att tillväxten i den traditionella kompromissmodellen har finansierat välfärden, så är det nästan som att välfärden idag finansierar tillväxten, alltså med de här utförsäljningarna. Och det är ju allvarligt. Så att vi uppmanar här i slutet av rapporten till att vi ska, precis som i första rapporten, försöka skapa liksom nya visioner och strategier och en bred allians för att återta inflytandet och makten över våra liv, helt enkelt, och våra arbeten. Tack så mycket. Tack så mycket för den dragningen. Det är ju 40-50 sidor som man kan läsa, och för de som inte har fått båda rapporterna eller kanske ens någon rapport här, så finns det ju då på Katalys hemsida att ladda ner gratis, och vi lovar att det sista mötet som är utannonserat nu på måndag, som är ett lunchmöte och inte ett kvällsmöte då den 23 om hälsa. Och hälsa och klassamhället och döden. De kommer liksom ha ett litet uppsamlingshit där med lite rapporter till liksom utdelning som en extra lockelse kanske då. Eftersom det är lunchtimmen. Ni är varmt välkomna. Med detta så vill jag lämna över ordet till Peter Persson, som är presenterat, men är socialdemokratisk riksdagsman från Jönköping och en ofta förekommande både åhörare och talare här i ABF-huset och på många fackliga möten och politiska möten. Och vi ser fram emot din kommentar. Varsågod. Tack för det. Som allvårdare får du ta några kort. Jag får din mobil. Ja. Tack för det, Daniel. Ja, min bakgrund är att innan jag blev riksdagsledamot så var jag
kommunalråd i Jönköping i 19 år. Och innan dess var jag partiombudsman. Och innan dess så cyklade jag 1974 ner till Nymölla bruk i Bromölla kommun för att jobba i massa- och pappersindustrin. Och det gjorde jag i 10 år. Jag var i förra veckan på tisdag nere i den fackliga avdelningen jag fortfarande tillhör, pappersavdelning 21, och talade på årsmötet, vårat årsmöte. Nu gjorde jag reflektionen när jag cyklade ner till bruket den 10 juni 1974, 19 år, egen lägenhet, fast jobb direkt. Då tjänade vdn 3 gånger så mycket som en pappersarbetare. Nu när jag med bil kom från Jönköping ner och talade, då tjänar vdn 55 gånger så mycket som en pappersarbetare. Så kan man också se det som har beskrivits i den här rapporten. Jag var ju redan då politiskt SSU-are och blev fackligt aktiv. Och det är ju korrekt så som Daniel beskrev. Vi hade ju då en diskussion på 70-talet där socialdemokratin hämtade näring i framtidsdebatten ifrån sitt ursprung och historia. Även socialdemokratin konstituerades av skälet att myndiggöra alla människor. Att demokratisera de samhällsförhållanden som bara styrdes och var till för de få. Och den politiska demokratin som ju för 100 år sedan klubbades i Sveriges riksdag, det var inte slutpunkten. Det var ju starten på en process där hela samhället skulle demokratiseras. De sociala förhållandena, de ekonomiska förhållandena. Och en av socialdemokratins största ideologer i vårt land, Ernst Wigforss, han formulerade så här: när arbetarklassen har erövrat rösträtten och börjat bygga mer rättvisa sociala förhållanden, så måste man också gå vidare och erövra den ekonomiska makten, annars så tar kapitalet tillbaka de sociala landvinningar som har gjorts. Och det är väl lite grann Wigforss tidiga ord som vi befinner oss i idag. För det är ju tveklöst så att den positiva utveckling som vi hade, där de demokratiska förhållandena vidgades. Några SSU-are som frågade Erlander efter hans avgång 69, han bodde ute på Bommersvik: hur blir det med socialismen, Tage Erlander? Då sa Erlander: det där med socialismen, han sa ju socialismen. När vi har passerat 50% av bruttonationalprodukten, då är offentligt ägande, då är det väl en slags socialism. Och jag tror att lite grann där finns det en korrekt beskrivning av socialdemokratins historia och förklaringsmodell. Det var liksom självklart att det vi gemensamt finansierade och fördelade efter behov också skulle ägas och kontrolleras av det gemensamma. Därför öppnade man dörren eller släppte anden ur flaskan, så fick du ett helt annat utfall än du önskade. Och det här var ju den stora striden när Hans Werthén, en framsynt kapitalist, därför han såg att stål och papper och massa och annat, det kommer minska i produktionsvärlden. Och behov kommer öka inom det som var gemensamt finansierat och fördelat. Och därför han ville starta dagis, inte för att han var särskilt barnkär, det vet jag ingenting om. Men när Sten Andersson döpte det till Chicken Fried Children ska vi inte ha, och vi gjorde en lagstiftning mot att använda offentliga medel i privat verksamhet.
Och det där var ju en viktig strid, och arbetarrörelsen förstod ideologiskt att gör vi den positionsförflyttningen så kommer man att med marknadsliknande förhållanden erövra mer och mer. Och det är steg ett. Släpp in privat ägande och marknad. Steg två. Det blir att genom skattesänkningar smälter ner värdet av den gemensamma ekonomin. Och så säger du till människor, nu har ni fått mycket mer i plånboken. Nu kommer det verkliga valet. Och så är vi tillbaka där vi en gång var. Nu problematiserar jag. Men tänk så här. Hur mådde borgerligheten på 70-talet? Jag sa till Nils Åsling som gick bort nyligen. Han blev ju gammal. Du var vår favorit när jag var SSU-are. Nils Åsling, Centerpartiets industriminister. Du skulle ha fått Brantingmedaljen, sa jag. För det fanns ingen som socialiserade så mycket som du. Och så var det ju. När den borgerliga regeringen såg sysselsättningskrisen tona upp sig, så gick man ut och socialiserade teko och stål och varv och rädda jobben. Och de attackerar ju inte någonting av den offentliga ekonomin. Det här som visas här, offentliga sektorn eller ekonomins andel av BNP 60%, det var under Wibbles tid. Och det var ju att transfereringarna var så höga också på grund av arbetslöshet. Men vad jag vill säga var att tiden tar aldrig slut. Den fortsätter. Och jag ser en framtid där borgerligheten åter kommer bli besvikna genom att arbetarrörelsen övertar och vågar överta förklaringen och beskrivningen av samhället sådant det är. Och då är katalysseminarieserie en del i det arbetet. Tack ska du ha. Tack Peter. Så här kan man fråga då. Nu står vi här och det du beskriver håller jag med om egentligen till punkt och pricka. Alltså helt enkelt att tiden svänger och olika krafter i samhället har medvind och motvind och självförtroende och dåligt självförtroende och så vidare. Och det är ingen hemlighet att de här rapporterna sammanfattar en period när arbetarrörelsen, vänstern och liksom välfärdsstaten har pressats tillbaka. Och då kan man ju ställa en fråga. Hur ska vi göra då? Jag menar, vi har den här föreläsningsserien. Vi har ett antal forskare, vi jobbar på med våra frågor. Men till Peter och gärna er andra också då. Vad ska vi göra för att vända det här? För nu har vi det här faktaunderlaget. Mycket av det här har vi dessutom vetat innan, men ni har lagt ihop det på ett väldigt fantastiskt sätt så att det liksom blir synliggjort. Men för att vända det här behövs ju så att säga en rörelse eller man behöver helt enkelt vända den här pendeln på något sätt. Och sen 2008, i snart ett decennium, så har ju på något sätt kapitalismen och nyliberalismen visat att det inte fungerar, att vi väntar egentligen bara på nästa kris. Och då finns det inga valutareserver kvar att använda för att köpa obligationer och statspapper och så vidare. Så vad ska vi göra då? Och det är väl en fråga till er. Vad är det vi ska göra för att pendeln ska svänga? Vi på Katalys försöker göra det som Timbro gjorde, men det fanns ju andra krafter också. Det fanns ju borgerliga partier som agerade. Det fanns ju andra krafter i samhället som var beredda så att säga, när man ville vända pendeln. Vad ska vi göra? Vad kan göras som vi på Katalys frågar oss? Ska vi börja med Peter? Och sen tänkte jag att vi tar en runda här i panelen och sen släpper vi in frågor och synpunkter från er i publiken. Peter, varsågod. Alltså, jag är ganska hoppfull. Därför jag ser två eller tre tendenser. Det ena är alltså de där internationella organisationerna som vi föraktar som unga socialdemokrater, IMF och OECD, framstår idag som radikala fyrbåkar. Även ekonomerna talar om att den ökade ojämlikheten, det leder till två saker, alltså bristande produktivitetsutveckling och efterfråga ekonomin. Och den leder till risker för auktoritära samhällsförhållanden. Det är det ena. Det andra, det är att det finns en generation som kanske jag tillhör till del,
men tidigare som är besvikna över samhällsutvecklingen och tänker att får vi tillbaka de gamla styrmedlen och förhållandena. Det kan vara så. Men det finns en ny generation, eller flera, som inte har varit med om en enda social reform. Utan 2,5-3 decennier av nyliberal politik. Ord man kan, det är alltså elasticitet på arbetsmarknaden, tajtare bemanning, privatisering, neddragning. Det är värdeorden man har i hela sitt bagage. Jag har varit tillsammans med några kamrater över och träffade Labour. Fick träffa hela ledningen. Och det blev så tydligt för mig. För vad har Labour gjort? Jo, de presenterar ett socialt reformprogram. Och de som har röstat, det är folk i storstäderna som saknar bostäder. Brister i barnomsorg, vad du vill. En längtan efter sociala reformer. Det gäller att sätta politisk dagordning på den längtan. Tyvärr är det ju så, ska avsluta där, att i land efter land så har arbetarrörelsen varit oförmögen att göra det. Men det finns de som har hört ropen. Och det är ju högerpopulismen som har dragit över människor. Därför att de har hört någon artikulera någonting. Och det går att göra det utifrån humanistiska och jämlikhetsskapande utgångspunkter, det är jag övertygad om. Tack så mycket. Du hade blivit omvald här i Jönköping, eller i Stockholm, om du hade varit din valkrets, heter. Nej, men jag är också ganska hoppfull egentligen, även om jag inte är så hoppfull på den på liksom, realpolitiska arenan, så tänker jag att då får man blicka utanför den och se till civilsamhället, föreningslivet, de autonoma grupperna och så vidare som faktiskt är jätteaktiva. Och även bland professionella grupper så har ju, jag tycker mig se överallt att New Public Management tappar sin legitimitet. Bland lärarkåren, i vården, alltså bara den här, en annan vård är möjlig uppropet. Men också bland lärare och socionomer som nu är jätteaktiva i det här nätverket. Vi står inte ut med den nya liksom, asylpolitiken och andrumspolitiken och hur man kopplar det till en välfärdsfråga. Eller de här antigentrifieringsrörelserna som ju verkligen är aktiva med att förhindra hyreshöjningar och beräkningar och så vidare. Så att jag och statskamper överlag. Så att jag är faktiskt, mitt hopp ligger i bland de grupperna. Så där. Yes. Hälften av Sveriges förmögenhet ägs gemensamt eller kollektivt genom till exempel AMF, AFA och AP-fonderna. Och Marcus snackade om vad man kan göra med de här kollektiva pengarna liksom. Så vill du ta över liksom. Kort. Ja, det var ju spännande här, de här orden. Ja, jag försöker hålla lagom avstånd. Det som slår mig det är att det är ganska sällan som vi hör den här typen av anföranden så att säga på tv på bästa sändningstid, alltså om hur illa det har gått och sådär, utan då talas det på, som jag uppfattar det lite grann, på ett annat sätt och jag tycker att det finns en del stora frågor som inte verkar talas om alls, och det är vad vi ska göra med de här enorma förmögenheterna som vi fortfarande har gemensamt som medborgare och eller korporativt. Och den frågan känns möjlig att åtminstone lyfta en diskussion om. Den saknar jag. Alltså vi har, och den svenska staten är ju superrik. Och ändå så känns det som att den snålar. Det undrar jag över. Stefan? Ja, jag kan bara lägga till lite här. För det första vill jag bara säga det nästan till Peter, att om alla socialdemokrater talade som du skulle det inte finnas något problem. Alltså. Men det är väl det som är problemet. Alltså, att, jag vet inte. Det jag ville börja med att säga är att det finns liksom, tror jag, kanske fortfarande en utbredd uppfattning att
Det är någon slags ekonomiska naturlagar som styr det, alltså någon slags naturkatastrofer som bara sveper fram bortom all kontroll. Va? Och det är det som är en i grunden felaktig föreställning, för att allt det som vi kallar nyliberal avregleringar, marknadsliberaliseringar och sånt där grundas ju på politiska beslut, alltså. Medvetet eller omedvetet kanske, tagna politiska beslut som har öppnat upp dörr efter dörr efter dörr för privatkapitalets frammarsch inom världssektorn bland annat då. Så att det där är ju nummer ett. Alltså att, arbetarrörelsen har ett jättestort ansvar där, som jag ser. Alltså, socialdemokratin inte minst. Alltså, att man måste helt enkelt börja våga lyfta såna här frågor. Ja. Det är väldigt obekvämt, det är väldigt jobbigt. Man är rädd för att förlora medelklassröster och så vidare. Men om man inte lyfter de här frågorna så kommer man istället att tappa arbetarklassens röster, vilket vi redan ser. Alltså. För att jag tror att det är så många bland vanligt folk, om man får säga så, va, som inte överhuvudtaget känner igen sig i socialdemokratin längre. Som känner att det här är inte för mig, det här riktar sig inte till mig. Liksom, va. Men fan, det är det som riktar sig till mig. Ja, men då blir det protest. Alltså. Man bara säger... Så sen är det som alla andra partier, så går man någon annanstans. Det tror jag är en förklaring. Alltså. Och jag tror att om socialdemokratin inte, i Sverige då, inte ska gå samma väg som i många andra europeiska länder, där den totalt har fallit ihop, alltså, så måste man alltså börja lyfta helt andra perspektiv, synsätt och en annan politik än den som har varit dominerande under den här perioden som vi har visat här. Det är en nödvändighet, alltså, tror jag. Alltså, man ska ju komma ihåg att Socialdemokraterna förlorade 76 års val, rätt knappt förvisso, men det var en tid då partiet inte överhuvudtaget stod för några marknadsliknande verksamheter in i gemensam finansierad verksamhet. Då partiet i hög grad i retoriken var antikapitalistiskt. Så var det ju. Och jag tror att det finns tre samvarierande faktorer, eller två i alla fall, tydliga. Det ena är att om ni drar er till minnes 60-tal och 70-tal, visst diskuterades det kring stelheter i staten och i kommunerna. Vi har våra bestämmelser, sa de på SJ. Och alltså, Palme förstod det där. Bo Holmberg blev ju civilminister med uppdrag för att öppna upp det gemensamma. Inte sälja ut, inte marknadsanpassa, utan öppna upp. Och Palme höll ett väldigt intressant tal på en konferens för generaldirektörerna i de statliga verken, talade om demokratin, uppdraget. Och det där var någonting som vi till del missade. Och det påskyndades, ska vi också komma ihåg, av murens fall 89. För det var en oerhörd kraft. Socialdemokratin var i någon mening en satellit i mitten. En steril stalinism och en ohämmad kapitalism i andra västliga demokratier. Och där kunde socialdemokratin operera på en ganska stor yta. Det var socialdemokratins, vi var inte mitten, men vi definierade vad som var mitten i svensk politik. Det tredje kanske, att när Wigforss lanserade en progressivitet i skattesystemen, så var det aldrig meningen att marginaleffekterna skulle drabba vanliga löntagare, arbetarklass. Det var det inte. Men det gjorde det på 70-talet. Vi hade en våldsam debatt kring marginalskatteeffekten. Ni minns det. Så var det faktiskt. Vi glömmer och förskönar. Men här var det två saker tydliga som gjorde att socialdemokratins förtroende påverkas. Vi lyckades inte hålla kvar den ideologiska kraften, det är min uppfattning.
Tack så mycket. Vi kan väl återkomma en avslutande diskussion kanske mot slutet här med en halvtimme när, om så att säga, vad man kan göra i ett land och så vidare, vad man kan göra i en liten land, ett litet land i norra Europa, och vad som beror på globala finansmarknader och så vidare. Men vi kan släppa in för synpunkter och frågor. Och Hannes här som jobbar på Katalys kommer att gå runt med mikrofon. Och man får gärna räcka upp handen. Vi har en person där i något prickigt. Jag ser bara armen. Och sen har vi en längst bak också som jag känner igen. Vi tar de två först. Varsågod. Res gärna upp, jag tror det. Om det går. Den var på. Man pratar liksom i vinkel. Jo, jag är angelägen om den här offentliga välfärdsmodellen. Och ni nämnde att det var socialdemokratiskt liksom välfärdsmodell. Men jag vet att det är nordisk välfärdsmodell. Och det ser liksom ganska lika ut i de olika nordiska länderna trots att det var det socialdemokraterna som har varit liksom och drivit fram den. Och de ger fråga liksom för att nu rädda den. Behöver man inte titta lite bredare bara för att liksom rädda socialdemokratiska partiet. Det behövs väldigt mycket till för att få en välfärdsmodell att liksom komma till eller att komma tillbaka, att vi kan rädda den. Vi tar med oss den frågan. Stefan kan prata om den. Så har vi hon längst ner där. Ja. Och sen har vi mannen framför på andra raden bakifrån. Varsågod. Ja, jag funderade lite på det som Daniel pratade om på slutet om möjligheterna att föra en annan politik. Och ganska länge under de år som 20 år som jag har varit aktiv i det socialdemokratiska partiet har en, som det, man har diskuterat att det är svårt att föra en politik mot kapitalkoncentration eller mot koncentration av ägande när ägandet har förändrats så mycket. Nu har ni tittat på hur ägandet har förändrats. Och vad jag förstår så är det ganska en koncentration i de, bland de familjer som har varit kapitalister i Sverige under lång tid. Hur ser ni på den bilden av att det är svårare att styra nu som har varit liksom en dominerande bild tycker jag av de senaste 20 åren utifrån den analys av ägandeplats har förändrats som ni har tittat på? Vi tar en fråga till och det är en man i röd tröja där och blå skjorta. En viktig aspekt. Tala så. En viktig aspekt som ni berörde var ju att det här är en del av ett globalt fenomen. Det gäller ju i alla i-länder och generellt i de flesta länder att ägandet har koncentrerats väldigt. I USA så ägs ju ungefär hälften av tillgångarna av 8 personer. Och man fann ju vid en utredning att av 36 miljoner bolag i världen fanns ett schweiziskt forskningsinstitut att 147 bolag, de flesta finansiella institutioner, äger 40%. Detta innebär ju samtidigt en generell minskning av demokratin i betydelsen folkstyre. För besluten där är väsentligen satta utan demokratisk kontroll. Och det där är väl djupt oroande. Jag tänkte sedan nämna en annan sak. Ja, men det finns ju regleringsteorin. Men det finns ju också den här imperialistiska teorin. Det var för 100 år sedan socialdemokrater och liberaler konstaterade just det som nu har skett ofantligt mycket mer. Koncentration i ägandet, finanskapitalets makt, utlandsinvesteringarna som ger enorma vinster. Ja. Det var en fråga, säger vi. Tack för den. Vill ni hugga här i panelen? Lite grann, plocka bland och ge. Varsågod. Och Peter får kommentera och Marcus. Vi tar Stefan och Marcus och Peter. Varsågod. Ja. Jag vill börja med den här första frågan om andra än socialdemokratin. Alltså jag känner mig lite så här att det riktades lite till mig också på grund av vad jag sa kanske. Och jag la stor tonvikt vid socialdemokratin och socialdemokratins ansvar och roll. Alltså. Och det är bara för att, jag menar, om man ser historiskt sett, inte bara i Sverige utan i många eller de flesta nordiska länderna, så var ju ändå socialdemokratin var liksom kärnan i det här jättestora välfärdsprojektet under decennier. Va? Därför kallas den också av Esplingan till exempel den socialdemokratiska, men också som du säger, nordiska välfärdsmodellen. Men
Jag tycker att det är jätteviktigt att man måste ha bredare, precis som du säger, va? Om vi tänker tillbaka på det som Peter sa här om Centerpartiet på 70-talet, alltså. Eller vi kan ta Folkpartiet på 70-talet, alltså. Vad var det som var dominerande i de här partierna? Det var ju mera, det var mycket starkare socialliberala krafter inom liberalerna, helt enkelt. Va? Och jag menar, jag kanske inte tror att socialliberaler inom liberalerna ska liksom kunna förändra allt det här, men jag tror att det är viktigt även i andra partier, som de som jag sa till exempel här, att liberaler och centerpartiet, så där, socialliberalismen måste också liksom komma tillbaka, va? På samma sätt som socialdemokratin behöver hitta tillbaka till sitt ursprung, alltså. Och då kan jag bara, innan jag ska inte ta upp för mycket tid här, utan de andra kan svara på andra frågor, men bara en kort kommentar som hänger ihop med det, tycker jag, det här med det globala finanskapitalet och så vidare. Och, det är ju på det här sättet, alltså, att det kan vi konstatera att kapitalet har globaliserats medan exempelvis socialdemokratin inte har gjort det på samma sätt, va? Eller man kan också uttrycka på ett annat sätt att socialpolitiken är fortfarande sakligen nationellt baserad och ska då möta en global finanskapitalism, liksom. Min poäng här är att inte bara socialdemokratin utan många olika partier och aktörer måste gå tillbaka till sitt ursprung. Alltså, man kan gå tillbaka ända till Marx. Alltså, redan då så visste man ju klart som helst att den enda möjlighet som finns är ett internationellt samarbete över hela världen. Alltså. Och det är det så. Den svenska socialdemokratin var ju världsledande på det området. Det är ett litet land i norr, som Daniel sa. Men det har alltid varit. Ändå var den svenska socialdemokratin en sån stark röst i världen. Det är väl det ursprunget man borde hitta tillbaka till, alltså. Och återigen försöka ta initiativ till samverkan med andra länder. Det tycker jag är viktigt. Tack så mycket. Marcus? Jag vill bara svara kort på den där frågan om möjligheter när det gäller ägarkoncentration, kapitalbildningens mekanismer och så vidare. Jag vill slå ett slag för att tänka tanken att man åtminstone kan tänka om sakerna tydligt och klart och föra en debatt i offentligheten. Bara det är ett steg framåt, så att säga. Det är det vi inte har gjort. Utan min bild är att det som är omöjligt, det förklaras omöjligt på ett litet snävt seminarium, och sen är frågan avförd från dagordningen. Jag tror nog själv att det finns möjligheter lokalt, individuellt, lokalt, regionalt, nationellt och så vidare. På alla nivåer finns det någon form av handlingsutrymme, men då måste man leta efter det, vilja ha ett handlingsutrymme för att åstadkomma någonting. Det är inte alls säkert på att så många aktörer med tyngd har haft. Jag kan fördjupa mig i hur just Sverige ser ut, alltså hur mycket som helst. Det är väldigt unika förhållanden kring väldigt mycket av det här kapitalet. Så det är klart att det finns handlingsutrymme att leta efter i alla fall. Men jag ska inte fördjupa mig i det. Våra rapporter här handlar om att visa hur det ser ut och mana till det här letandet, som jag ser. Utan att vi har inte ens diskuterat vad vi fyra rapportförfattare tycker och tror det är möjligt. Utan hur ser det ut att enas om det? Du som fick titulaturen prickig av Daniel och talade om nordiska välfärdsmodellen. Ja, det var vidare än så. Därför att välfärdsstatens grundläggande idé fanns ju också i USA, New Deal-politiken. Och den fanns ju i länder som även hade kristligt sociala regeringar. Och det som var det avgörande var att två punkter sattes högst på dagordningen. Det ena var full sysselsättning, ökad jämlikhet, minskad klyftorna. Och det där var ju drivande i hela den industrialiserade världen efter kriget och in på 80-talet, det som den engelske historikern Hobson kallar för det korta 1900-talet, där det var en slags vänster- och jämlikhetsideologi som dominerade. Och alltså den här kampen mellan arbete och kapital, utbyte
av produktionsresultatet. Det är ju grunden för att vi har en arbetarrörelse också, dynamiken i samhällsutvecklingen. Och det jag tror är en av de avgörande sakerna för vänsterns eller arbetarrörelsens relativa försvagning, det är att de här punkterna övergetts. Istället för full sysselsättning så är det penningvärdet. Vi har haft massarbetslöshet över världen. Och det är klart att arbetslösheten är bäst på att pressa ner löner. Och idag har vi ett löneutbyte från produktionen som närmar sig inte förra utan förra sekelskiftet mer än framtid. Så ser det ut. Och det medverkar ju till kapitalkoncentrationen. Och det har gjorts till idé att ökade klyftor, det främjar dynamiken. De där två punkterna skapade ju välfärdsmodellen. Och jag tror att det är dags att faktiskt restaurera dem i diskussion. För det stora som vi gjorde, det var den gemensamma ekonomin och sen bäddade in kapitalismen i regleringar. Det andra är inte möjligt idag på nationell nivå, utan vi måste söka en annan arena. Tack så mycket. Nu ska vi få det ordet här. Vi har en kvinna i rött, står i min lapp här. Ja, precis. Varsågod. Nu har vi ju ingen från Vänsterpartiet med i panelen, utan det är ju väldigt mycket med socialdemokratin. Men det är ju inte speciell dag idag för att budgeten presenteras, en budget som faktiskt Socialdemokraterna har förhandlat med Vänsterpartiet, eller Miljöpartiet också naturligtvis. Men apropå det handlings... De är inte heller med i panelen. Nej, precis. Apropå det handlingsutrymme som kanske ändå finns, så är ju en nästan lite fascinerande konflikt den här, alltså kring att Socialdemokraterna då i hela mandatperioden fullständigt har vägrat varje form av beskattning av kapital som Vänsterpartiet har försökt få igenom. Alltså vi, och Ulla Andersson hade ju en pressträff idag liksom många andra, men där hon konstaterade att Sverige närmast har blivit ett skatteparadis. Vi har det minst omfördelande skattesystemet i hela OECD. Och vi har alltså ingen förmögenhetsskatt, vi har låg bolagsskatt, vi har ingen fastighetsskatt värd namnet. Alltså, vad beror den här envetna vägran ifrån den nuvarande socialdemokratiska ledningen på? Det skulle faktiskt vara intressant att få höra från de här två socialdemokraterna som är här då. Paul där, mannen i glasögon. Paul? Jag har lärt mig att man ska liksom inte säga namn på vissa och namn på andra inte. Liksom. Det blir rätt otrevligt. Kalle, Lisa och du. Liksom. Varsågod. Jo, nej, men jag skulle höra med dig lite grann om hur, i vilken utsträckning du tror att man skulle ha tjänat på, socialdemokratin och facket skulle ha kunnat tjäna på att tillstå problemen lite mer. Det fanns, jag jobbade i Fabriksarbetareförbundet, en utredningsavdelning då. Och då skedde ju den här rosornas krig där man började diskutera just skulle vi använda de här offentliga resurserna på något vettigt sätt och till offensivt, eller skulle de bara skulle man lägga ner det? Vi fick höra då på finansen att det där låter ju som Sovjet när man ville. Så att allting som hade med som att offentliga sektorn var någonting pestsmittat då. Och om man hade istället hade sagt vi vill inte avveckla, vi vill utveckla, vi vill demokratisera, tagit det här på allvar. Men vi blev nyttiga idioter därför att vi var med och försvagade utan att hitta en annan form. Samma sak med kapitalrörelserna och det förändrade sättet att hantera dem. Där gick facket till slut centralt med på den svängning mot nyliberalism som hade gjorts. Den diskussionen kom aldrig upp inom socialdemokratin. Man tog inte en diskussion, ska vi bli nyliberaler eller ska vi utveckla modellen? Och det skulle jag vilja höra med dig som har varit med i socialdemokratin så länge. Tack så mycket, jättebra fråga. Då tar vi micken här, så har vi mannen i kofta på första raden som ska få micken här. Gärna frågor. Ola Gabrielsson heter jag. Jag håller med mannen här som
Som heter Paul, fast Ernst. En valslogan för Socialdemokraterna 1932 var att varje arbetare ska ha råd med egen hemmafru. Jag vill hävda att vad Socialdemokraterna har missat, det är den ideologiska skolningen. I allt det här jobbet med välfärdssamhället så gjorde man om arbetarklassen till medelklass och sköt sig själva i foten på det sättet. Man ska vinkla upp den så man talar i den. Och ingenting har hört sig av det. Jo då. Okay, det var, men det kan bli bättre. Det var det vi vill. Ni uppfattar frågan. Nu tar vi ett par, jag tar tre frågor till. Det är ni som är på talarlistan. Och så minns ni frågorna. Så har vi här, på andra sidan här, mannen i jacka. Och sen damen i solglasögon med vid. Sedan. Tala bara rakt in i micken. Peta inte på någon knapp. Ja, och lite längre från munnen. Bolagen heter jag. Vi har ju blivit ungefär 6 gånger rikare sedan 1950 vad gäller BNP, den där vuxen för 6. Så vi är ett fruktansvärt rik land med stora resurser. Va? Så frågan är ju mer hur de fördelas. Va? Då fick vi en bild av hur den offentliga sektorn har haft en minskad andel från 1980, om jag förstår det, fram till idag. Från ungefär 60-50%. Va? Men det är inte så pjåkigt det. Va? Det betyder ju själva verket att den offentliga sektorn har nästan fördubblats. Och då måste vi ju se i det perspektivet, vad är det de är ute efter, de borgerliga partierna? Jo, de ska ju ha utökade expansionsmöjligheter för kapitalet förstås. Och det finns fortfarande en otroligt stor offentlig sektor i Sverige, betydligt större, dubbelt så stor som 1980, även om andelen har minskat från 60 till 50. Vi får inte bli lurade av de här procenttalen. Jag tycker vi måste ta den diskussionen också. Den offentliga sektorn är fortfarande stor och det finns otroligt mycket att försvara och väldigt mycket att utveckla. Tack. Varsågod. Varsågod. Ja, förra måndagen så pratade vi om kvinnornas del i klassamhället. Och då stod det rätt klart att de flesta arbetare idag är inte en yrkesutbildad man på fabrik, utan det är kvinnor som jobbar under usla förhållanden i en välfärd som inte egentligen är väl namnet när det gäller hur de har det. Och nu undrar jag, hur tänker socialdemokraterna adressera den jättestora delen av människor som jobbar inom en välfärdssektor och inte överhuvudtaget någon människa bryr sig om? Det vill jag veta, för det gäller hela vårt samhälle. Det var en bra fråga. Nu har vi en man, Junti, på den sista raden. Det är sista frågan för kvällen, tror jag. Och sen får ni svara här. Förbered nu härliga svar. Varsågod. Det första tycker jag var väldigt trevligt att lyssna på en bildad riksdagsmannens perspektiv. Vinkla upp, inte underskatta de andra talarna heller. Men vad jag funderar på, det var en slutsats du faktiskt drog. Du kanske bara svarade på min fråga. Du sa att det här måste lösas på internationell nivå. Och då tänkte jag säga så här, att skillnaden på 70- och 80-talet är ju kredit och valuta. Regeringarna slutade 80-talet, fältsinsatser, man kan läsa med var det där man vill. Och sen kom EU-skäret och sen fullföljde man då med tjänsterna att styra via Riksbanken och alla EUs fria rörlighet på valuta och kapital. Plus att vi nu, som ni sa, har 40% utländskt ägande av på börsen. Jag tror alltså att för socialdemokratin och framförallt de gamla villkoren att det ska återupprätta en arbetare i Sverige, då måste man ju ta strid om det här. Och ha ett program och en diskussion som leder fram till en vettig strategi. Men då kan man inte ge upp de här grundläggande frågorna. Och tyvärr är det ju så också att då måste man ju också förhålla sig till den nationella självständigheten som EU kom ifrån. Det är väldigt komplicerade frågor, men man kan ju inte sticka under stol med det om man vill ha en seriös diskussion om det här. Och det skulle jag vilja få ett svar från dig på hur du ser på det. Då har vi väldigt många frågor. Vem vill börja? Vill de stackars forskarna börja med sina korta små piruetter medans agitatorn förbereder första majtalet här? Vad vill Socialdemokraterna om världen, välfärden och i klassamhället? Det är ungefär den frågan du ska besvara. Men vi kan börja med Stefan Sjöberg. Okej.
Jag uppfattar här från publiken att det var många frågor till Socialdemokraterna. Jag känner att jag kan inte riktigt svara för det. Alltså, så den får vi passa vidare kanske här. Men det jag vill säga var att först var det en fråga tidigare här om har det inte blivit mycket svårare det här med regleringarna av kapitalflöden och sånt där? Just det, är det så. Alltså, min poäng tidigare var ju att det är ingenting som bara har hänt. Liksom. Ingenting händer av sig självt. Alltså. Allting är resultatet av en ständigt pågående kamp. Liksom. Klasskamp kan vi kalla det alltså, helt enkelt. Mm. Och avregleringen det är resultatet av de dominerande politiska krafterna har ju velat göra det helt enkelt och öppnat upp då. Så visst har det blivit svårare. Men om det en gång gick att reglera så måste det ju också gå att återigen börja reglera. Va? Mm. Så som skedde till exempel efter den stora krisen på 30-talet med New Deal och alla såna här saker. Va? Internationellt. Men jag tror också det finns också möjlighet att göra saker på nationell basis, självklart. Men min poäng är ändå att det behövs. Och där har ju alltså arbetarrörelsen inte minst i Sverige då en jätteviktig uppgift som jag ser att lyfta sådana frågor på ett mer tydligt sätt med internationella motsvarigheter i andra länder. Jag ser ingen annan väg liksom. Det är det ena. Och sen var det en sak till jag vill säga innan jag passar vidare här. Hur kan man förstå den här paniska rädslan inom den svenska socialdemokratin för att ta i de här frågorna? Jag tror att man måste gå tillbaka någonstans där Peter pratade om här tidigare. Vi går tillbaka till 70-talet alltså. Valförlust 76. Och saken är den att den valförlusten var ju superknapp alltså. Och många trodde att det berodde på det som jag skulle komma till här nu. Löntagarfondsfrågan, löntagarfondstiden. Men i själva verket så var det snarare kärnkraftsfrågan som föll avgörandet. Va? Hur som helst. Det fanns ju nog inom socialdemokratin. Man argumenterar på det här sättet. Först kämpade vi för och lyckades uppnå politisk demokrati. Sen kämpade vi för och lyckades uppnå socialdemokrati. Trots hårt motstånd på varenda reform. Nu är det dags för det tredje steget. Ekonomisk demokrati. Och då började man lyfta de här frågorna. Och så uppfattade i alla fall dominerande aktörer inom socialdemokratin att det här ska vi inte hålla på med. Det var det här som gjorde att vi förlorade valet. Va? Men alltså andra kanske också med att nej, men det här är inte socialdemokrati. Vi ska inte gå in i kapitalismens kärna, ägandeförhållanden och hålla på att rota i dem. Vi ska istället begränsa ägandets funktioner. Liksom. Men jag tror att den här förlusten som ändå blev på något sätt i löntagarfondstiden, det var det jag skrev en avhandling om som Daniel sa här. För mig är det en viktig vändpunkt alltså. Socialdemokratin förlorade initiativet alltså. Oavsett om man tycker det var bra eller dålig idé så var det liksom det var den senaste stora visionen inom socialdemokratin. Va? Visionerna har därefter kommit från ett annat håll. Andra aktörer tog initiativet liksom, och började dominera debatten alltså. Och socialdemokratin tappar självförtroende, backar, positionerar sig något till vänster om de här nya idéerna som kommer och anpassar sig. Va? Och folk är inte så jävla dumma, folk fattar det där liksom. Folk förstår att ja, men det här leder ju ingenstans alltså. Så jag tror att det är ett historiskt misstag alltså. Jag tror snarare att socialdemokratin måste göra precis tvärtom och börja lyfta såna här saker igen. För jag tror att det kommer att adressera väldigt många människor idag alltså. Tack så mycket. Vill ni komma in? Vi kan spara Peter till slutet här så tar vi Majsa. Nej, men jag skulle bara hålla med om att jag välfärden är fortfarande relativt sett ganska stor. Så det finns mycket kvar att styra om och så. Men sen vill jag också lite så avslutande kanske då, säga att jag har lite svårt för den här ska man säga, nostalgiska beskrivningen av Socialdemokraterna och Sverige. Alltså även de gyllene åren var ju rostiga, om man ska säga så, för väldigt många grupper och är fortfarande så idag. Exempelvis för kvinnor som du tog upp och även för rasifierade som Anders Negårds katalysrapport har tagit upp tidigare. Så att, nej men jag ser det liksom som att idag är Sveriges befolkningssammansättning och därmed också arbetare ser annorlunda ut och därför så räcker det liksom inte att enbart ha
efterkrigstiden som någon slags mall. För annars så riskerar vi verkligen hamna i, vilket vi redan har gjort till viss del, välfärdsjournalism. Liksom. Där det blir ett krig mellan arbetare och mellan, ja, inom bord i befolkningen. Så att säga. Ja. Nästa måndag kommer Olle Svenning vara här och tala om den biografi han har skrivit över Erlander. Svenning var ju nära medarbetare till Erlander under ett antal år. På den tiden höll statsministern 2 presskonferenser om året. Och då talar vi om Erlander 46-69. När Per Edvin Sköld var försvarsminister 1940 fick han läsa på en löpsedel att tysken hade gått in i Norge och Danmark. Idag kan inte Stefan Löfven gå från ABF-huset över till partihögkvarteret på andra sidan utan att det är ett antal medier som frågar varför han sätter vänster fot framför höger fot eller motsatt. Och alltså, det där måste vi veta. Att politiken har blivit utsatt och drabbats av en oerhörd stress och press. Och då är en del som inte känner sig trygga i det där. Utan då omger man sig med en sköld av kommunikatörer. Detta ädla folk som förökar sig så kraftigt så de är oräkneliga till antal. Alltså, du som talar om att socialdemokratin är feg när det gäller skatt. All right, det vi säger tydligt, den skattereform som genomfördes ihop med Folkpartiet och Bohman satt och sura och gnissla, den var i grunden rätt bra, men det är 30 år sedan. Och problemet var att vi inte kompenserade låginkomsttagaren så som vi skulle ha gjort med pensioner och barnbidrag, därför att den ekonomiska krisen kom emellan. Men idag har den skjutit sönder av 200 undantag. Och vi har försökt göra saker när det gäller kapitalbeskattning. Till exempel 3:12-reglerna som hade inneburit att vi har tagit bort det där att det är fritt val för många yrkesgrupper att köra bolag och plocka ut pengarna från vinst där till en lägre beskattning än inkomst av arbete. Det har vi försökt. Vi vill ha en bred översyn av skattesystemet. Över partigränserna, inte i avsikt att minska skatterna, men att göra en bättre fördelning. Och det är ingen tvekan om att kapitalbeskattningen är ett sådant område som idag är gynnat. Och min personliga uppfattning är att den förre KD-ledarens största bidrag i svensk politik var en katastrof. Därför vad Hägglund gjorde, han tjatade till sig på Gotland att ta bort fastighetsskatten för att rädda sig kvar på 4%. Borg ville inte det. Men man tog inte bort fastighetsskatten, utan ute i landet betalar man mer. Men Djursholm och Landeryd och allt vad det heter, där duschade man pengar över. Och det där är en brutal orättvisa. Men att genomföra en sån förändring idag, man ska ha klart för sig att svensk näringsliv och de närstående har något mer resurser än katalys. Det går att ändra. Det går att ändra. De har faktiskt lika mycket resurser varje år som alla partier har tillsammans i en valrörelse. Och sen heter det olika saker. Du som pratar om den offentliga ekonomin. Ja, alltså heltid som norm. Större inflytande över sina arbeten. Bort med delade turer och slika ting organisatoriskt hänseende. Det är nödvändighet. Och det som är det paradoxala när vi diskuterar inkomster. Jag är ute mycket på arbetsplatser. Och när jag träffar... Det är ju mest kvinnor i vården. Då säger de, vi kan tänka oss att betala mer skatt. För att gagna det gemensamma. Men om man går in på Handelshögskolan så är det inte samma.
Alltså, de som faktiskt har svårast att avstå bär fram den största praktiska solidariteten. Och det är inte nytt i historien. Sen kan jag tycka två saker avslutningsvis. Ett. Gör aldrig historien kontrafaktisk. Spy inte elände och gnöl. Gör möjligen en analys. Och lär dig av det när du ska se på framtiden. Det är det ena. Det andra. Politiken får inte vara så förbannat teknisk. Utan mera tydligt målad ideologiska färger. Torsten Nilsson, som var arbetarkommunens ordförande i Stockholm många år. Under ATP-striden var han uppe i Jämtland och tala. Och det var väl en församling som så här, ni är nog städare gentemot jämtlänningar. För det var en ord av frågan. Och det var någon längst bak som reste sig upp och sa: hur blir det, socialministern? Jag kör ut timmer ur skogen. Jag har en egen häst och yxa och två sågar. Och så berättar han om sina levnadsförhållanden och annat. Så han, vad kommer jag få i pension? Jo, det ska jag säga, så Torsten Nilsson. Du kommer få en bra pension, men hästen får ingen. Tack så mycket. Så här, såna här möten blir alltid liksom inte slutet på någonting utan början. Och alltså, vi på Katalys, vi ser liksom det här projektet med klass som inte är avslutat slut, utan det fortsätter nästa vecka och det kommer fortsätta framöver. Vi har också börjat utveckla idén att vi ska samla alla de här rapporterna och de som tillkommer under början på hösten i en, liksom, en volym som antagligen kommer bli uppemot 500-600 sidor på hur man redigerar den, så att säga. Alltså helt enkelt samla den här och liksom föra den här debatten vidare. Och tanken är väl också att med Marcus och er andra här, den här liksom arbetsgruppen, vi har även nu på onsdag möten med postkeynesianska nätverket och så, alltså driva de här ekonomiska frågorna. När vi gör det så kommer det folk att bli en uppmärksamhet, och det är ett långsiktigt arbete. Och jag tänker ofta på kring katalysverksamhet och arbetarrörelsens läge på vad Milton Friedman sa strax efter andra världskriget, när socialister i europeiska länder skrev vi har segrat och nyliberalerna kände tvärtom, ungefär det vi har pratat om här ikväll. Och då sa han så här, Milton Friedman alltså: endast en kris, verklig eller inbillad, kan åstadkomma verklig förändring. Vilka åtgärder som vidtas vid en sådan kris beror alltid på vilka idéer som är i omlopp. Detta är enligt min mening vår viktigaste uppgift. Att utveckla alternativ till den befintliga politiken, hålla dem vid liv till den dag då det politiskt omöjliga blir det politiskt oundvikliga. Och det tror jag vi ska ta med oss. Vi håller idéer vid liv, vi utvecklar alternativ och sen ser vi till att helt enkelt skörda när smöret är varmt. Bren när smöret är varmt. Så här, kamrater, jag tycker vi går ut i den härliga ljumma sommarkvällen. Vi vet att kapitalägarna är få, och som Rudolf Meine sa, det gör en förändring på ett sätt mycket lättare. Det är väldigt få dörrar att knacka. Ha det gott.